Vad tycker du om att regeringen gjort det enklare att vräka kriminella hyresgäster? Excuse me, the racist Swedish channel, just so you know. Okay. Talk to these people. It's not racist. Okay. It is. Fuck me. Fuck me. Alltså, det är svårt att svara för att man måste förstå först alltså, vad som ligger bakom. Som till exempel segregering och sådana typer av grejer. Så därför jag har inte så mycket kunskap och, alltså, för att kunna ha ett typ av åsikter. Men jag skulle säga att man måste förstå först alltså, grunden. Vad som händer bakom för att kunna säga det man tycker. Det måste ju finnas en sån möjlighet. Sen kan man väl antagligen i varje enskilt fall diskutera och ha olika värderingar. Men låt oss säga att svensk lag har ju varit extremt förstående för brottslingar nu ganska länge. Så extremt att det blir tid att svänga om till en mer realistisk inställning. Det är förresten inte bara hyresgäster som kan vara problem. Jag känner till bostadsrättsinnehavare som har slarvat med skulder och hyror. Och ändå har lyckats hålla sig kvar trots att varje normal människa skulle säga att det skulle ju inte gå an. Så det är mycket som är svårt. Och det är väldigt ofta så att man själv spontant tycker att ja, men det här är ju klart. Och sen när man får veta mer så börjar man se att det kan vara andra aspekter som också spelar in. Om man tänker logiskt, vi ska inte ha någon kriminella överhuvudtaget. Så alla åtgärder ska vara bra, tycker jag. Borde väl vara bättre ta bort dem kanske så de lär sig att vara vaksamma. Liksom. Se efter sina konsekvenser. Helt ärligt så vet jag inte riktigt. Jag tror kanske, jag vet inte om det skulle säga det är en bra sak eller en dålig sak. Lite 50-50 på den. Men om man är kriminell är det väl... Eller nu frågar du om folk med kriminellt register eller bara folk som är kriminella aktuellt? Folk som är kriminella aktuellt. Okej, men då tycker jag definitivt det är en bra sak. Ja, det skulle jag säga i alla fall. Ja, men det tycker jag är positivt. Nej, man ska få second chance i livet, absolut, men nej, det tycker jag är bra. Det är väl en rimlig lösning, det beror mycket på fall tror jag. Det kan säkert leda till vissa fall där det inte kanske är rättfärdigat eller bästa lösningen på problemet. Tror du att det kommer göra så att folk känner sig mer trygga i sina bostadsområden då? Ja, naturligtvis. Vem vill dela bostad med en grovt kriminell? Till exempel en droghandlare. Det är så självklart. Ja, förmodligen. Liksom mindre kriminella området gör folk säkrare. Det skulle jag definitivt säga. Jag skulle inte vilja bo bredvid en kriminell om man säger så. Det skulle vara lite osäkert. Ja, men det tror jag. Absolut. Nej, jag tror inte de kriminella nödvändigtvis försvinner från området bara för att de blir vräkta från sin bas eller vad man ska kalla det. Jag tror inte... Kanske, men jag tror inte det kommer öka säkerheten på riktigt på det sätt man kanske tror i sådana fall. Folk som är emot detta menar på att kriminella också behöver någonstans att bo och att de bara kommer flytta till andra ställen att bo på. Vad tror du om det? Jag tycker att man ska ta hänsyn till de andra, de hederliga boende i första hand. Och någonstans är det ju, måste man onekligen bo, men det behöver inte nödvändigtvis vara någonstans där det finns andra personer som kan bli störda av ens beteende. Ja, det låter lite vettigt också i det. Så jag tror regeringen innan de gör det här projektet, då skulle de ha tänkt på allt. Så att det går smidigt då. Så självklart att de ska ha någonstans, kanske i fängelse. De behöver någonstans att bo, men då borde de också tänka till sina gärningar. Att de skaffar ett riktigt jobb är nog mycket viktigare än att hålla på med kriminalitet. Ja, det är ju också sant och då kommer det vara samma situation om och om igen. Då tycker jag man måste ju, jag kan inte ge en lösning på det utan att tänka på det lite länge kanske, men det måste hittas någon lösning i alla fall. Ja, det är nog ett problem. Det tror jag absolut. Jag vet faktiskt inte vad jag ska svara på det. Det var lite svårt.
Det är klart att alla ska kunna, jag tänker att folk ska kunna få trygghet, men samtidigt måste ju folk få, ja, man måste ju få någonstans att bo, absolut. Ja, det är ju sant. Alltså, nackdelen med att man vräker de som är kriminella och bor någonstans där det kanske inte är så kriminellt, det är att alla kriminella samlas på en plats och så blir det ännu mer segregerat, och det är redan ett stort problem liksom. Så i långa loppet så lär det ju bara förvärra saken, tror jag. Tror du det här kommer avskräcka kriminella från att begå kriminella handlingar eller vara kriminella överhuvudtaget? Det är väl vad man önskar, men det tycks inte vara så vanligt. Det är för mycket pengar i omlopp. Och för mycket ungdomar som tycker att deras liv, deras framtid inte är av intresse. Det är dagens situation som är det viktiga. Att vara tuff och ha cred och sånt där. Och om man sen blir nedskjuten av en rival om en månad, så okej, så tar man det. Nej, jag tror inte de är rädda för någon. Annars skulle de ha tänkt 1000 gånger innan de ska ha blivit kriminella. Tycker jag i alla fall. Jag tror det, men jag tror också att folk kommer bli lite arga. Så de kanske fortsätter med det de gör och bara blir... Det blir mer, ska man säga... liksom en polarisering kanske mellan de här kriminella och icke-kriminella. Skapar två olika grupper som kanske sätts emot varandra. Det måste man väl vänta och se, men helt ärligt så tror jag inte det. För vi har ju sett med många liknande grejer, typ högre straff. Det har inte riktigt hjälpt med att minska kriminaliteten och liknande sånt. Så jag tror det kommer bli samma situation där. Fast även fast det kommer att bli så tycker jag fortfarande det är en bra sak. Nej, det tror jag absolut inte. Varför då? Nej, jag tänker det finns alltid någonstans att bo. Det finns alltid någon som är villig att upprätthålla någon bostad. Så det tror jag inte. Jag tror inte det. Absolut inte. Varför då? Jag tror inte... Alltså, det är precis som att det kommer kanske försvåra deras arbete lite om de rent taktiskt behöver ha en bostad på ett speciellt ställe. Men... om de blir vräkta så kommer de bara samlas istället där de inte blir vräkta. Alltså det kommer bara bli starkare kriminella nätverk på det sättet, tror jag. De kanske inte sprider ut sig geografiskt på samma sätt, men jag tror det bara blir värre faktiskt.